Ett starkt minne jag har från min uppväxt i Istanbul är att jag hellre var i min lilla trädgård än att vara med mina kompisar och sparka boll på gatan. Vi hade en jättestor ek i den här trädgården och för mig var det en sån vildmarkskänsla. Och jag kände mig på något sätt trygg vid det här stora trädet. Och jag spenderade jättemycket tid i den här lilla trädgården. I svenska Lappland, det här vackra landskapet. Jag tror de flesta väljer att komma hit för att uppleva så kallade midnattssolen. Solen går aldrig ner under de sommarmånaderna. Men för mig är det är midvinterljuset som är väldigt, väldigt speciellt. Speciellt på de ett par månader som solen aldrig går upp så har vi en sån kvalitet på ljuset. Kanske under 4-5 timmar har jag otroligt fint gryningsljus och skymningsljus och som går i varandra. De lila eller blå toner som jag upplever i det här midvinterljuset har jag aldrig sett någon annanstans. I landskapsfotografin är det väldigt vanligt att man jagar motiv. Det där dramatiska motivet. Men för mig är det ljuset är mycket viktigare än motivet. Så om jag stannar vid en klippa, vid ett träd eller vid en sjö så är inte själva motiven i sig som lockar mig. Utan det är ljuset, det är karaktären på ljuset som finns på motivet som jag tycker att det är extra roligt att jobba med. Min vildmark var i min lilla trädgård och den här eken som var absolut det största jag visste. Och i det här landskapet i Lappland, jag känner igen mig. Det var exakt så jag kände när jag var kanske 5, 6, 7 år gammal. Nu är jag 36 år gammal och alla de här känslorna har kommit tillbaka och känner mig lika liten nu i det här landskapet som jag gjorde när jag var liten i Istanbul.